2-0 till Västerås. Samtidigt som man bryter bollen här då, Paling. Oj, vilken kapning. Uppsala ställer om. Kommer faktiskt långt här. Ja, kolla, hon gör det bra också. Och andra bollen då. Här ska 1-0 komma Uppsala. Oj, vad... Här då. För Uppsala. Kommer långt. Går de kull i straffområdet. Fjärde hörnan för Sandviken är ett faktum. Åkerlund senast. Nu blir det en variant här. Så det blir farligt. Och det är 1-0. Ja, det är en väldigt vacker variant. Var det menat det där? Linnea Paling som åter i spel då efter att missa förra ström. Bollen kommer in på Eklund. Och sparkar hon undan bollen. Och det är mål igen! Ja, lite oortodox agerande där. Sjunker hela Uppsala Boys här in i eget straffområde mer eller mindre. Skott ifrån distans. Arnberg i tur rakt ut i 3-0! Det är 3-0! Det är Alina Sinkevich, halven. Ja. Spelar hem bollen Eriksson. Ja, det är mål! Hur hinner hon på den bollen? Ja, vilket konstnummer! Och precis för Uppsala. Där är det mål. Ja, det är 4-1. Det är Vilma Ulin. Ström. Ja, nu har en bra fart här. Tilda Ström. Kolla på Tilda Ström. Ska vi få 5-1? Avslut kommer. Oj, oj, oj! Vilket tryck hon har i den bussen. Ja, vackert spelat. Otroligt. Ja, så tappar hon. Finns det yta till höger, det ser man också. Här kan man komma till en farlighet då. In i straffområdet och... Ja, vad blir det? Ja, det blir mål! Returen sätter hon dit. Och det där kanske... Här då, Törnqvist in i straffområdet. Törnqvist! Ja, vart är bollen? Fridlund och så läge för Snell! Och det, Sandviken vinner med 5-2 emot Uppsala. Vi lyfter på hatten och gratulerar de svartvita. Uppsala får ta nya tag här i kommande match då emot Mölndal. För Sandviken alltså väntar Suvara här på hemmaplan om 4 dagar.